Då har jag tagit fram Maxima, ska vi se vad det ger för resultat. Jag trycker en gång för att få fram min markör. Sen skriver jag in då uttrycket 5 multiplicerat med parentes 2 eh, gånger x adderat med 3. Gå ut ur parentesen, sen ska jag dela med ny parentes 2 gånger x. Sådär. Och så ska jag ett semikolon och sen ska jag Ctrl-Enter för beräkning. Sådär och då ser ni att det här programmet svarar som jag sa i tidigare filmen. Det svarar det där. Det kan alltså inte förenkla något ytterligare. Så.